Hej och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Idag ska vi spela Minecraft igen. Och den här videon kommer inte bli så lång. Jag tänkte visa min stridsarena. Och så tänkte jag bara berätta att jag tror det kommer bli fler Minecraft-videos framöver. För jag gjorde en förut, men att jag kommer bli aktiv i Minecraft-videos. Så kommentera om ni vill att jag ska göra det också. Och gilla och dela, så kör vi igång. Okej, där har vi då min stridsarena som jag byggt alldeles själv. Så jag slår in den. Så ser den ut. Ni ser att den är större än den jag David har på vår kanal om vi har visat er den. Men det spelar ingen roll. Men ja, så ser det ut. Och så belysningen är så här. Om jag trycker på den så blir hela arenan upplyst om man bara släcker. Då blir det släckt. Så där. Det tycker jag är lite roligt. Sen, de som slåss bara in här. Går in här. Har ett varsitt litet förberedelserum. Oj, här finns mycket saker. Säng och grejer. Så... Det var typ min arena. Vi tänkte gå upp och kolla på taket lite. Vad jag har gjort där också. Och det är ett minigame som... Jag vet inte om det har funnits förut eller någonting. Men jag har i alla fall kommit på det. Eller den har säkert funnits innan, men... Ett matminigame. Där man ska... Och det här, jag kommer göra fler olika typer av matminigames. Men i just det här matminigamen ska man döda djur och... Gör i ordning mat så snabbt som möjligt och lägger dem i ordning efter tavlorna där. Oj, här glömde jag ta in kyckling. Och den är inte heller helt klar, men ja, ett minigame som jag kommer använda. Och så kommer jag med minigames på taket där. Som är lite rolig grej. Okej, nu rör vi oss in i min... Det här är då min creative värld. Så att jag tänkte visa lite mer av min stridsarena. Så här är min... fotbollsarena. Man kan inte spela fotboll i Minecraft, men det var en kul grej liksom. Det där vita lilla grejen ni såg, det var ett kök. Här är så här, stadens högsta byggnad. Det är så högt det går att bygga. Så jag byggde tornare. Byggde sån torn. Och ja. Här byggde också ett flygplan bredvid tornet för att det var en kul grej också. Oj, nu råkar jag ta fram min elytra. Okej, men... Vi går in i mitt flygplan. Det är inte jättesnyggt, men... Ja, här kan man kolla ut och... Ja, man kan sätta sig. Så här. Och ja, man kan gå in här. Här är då... piloterna. Och här kan man hoppa ut med sin elytra. Nu flyger min elytra över fotbollsarenan. Över, ja, där byggde jag någon liten typ diamant. En liten, några hus och sånt av diamant. Och, ja, jag vet inte varför. Okej. Nu åker förbi djungeln. Just det, ni ser det där vita där. Det leder till ett tillställe jag byggt som heter Jack Ede. Nu har jag skrivit med Block Snow där. Ni såg inte det där klipp, men här är en liten snabbollsarena. Här är torn och ett café där. Här har jag min mjölk istället. Eller jag, där man mjölkar kor, fast det gör jag inte, men ändå. Där har jag lite isbjörnar. De där tavlorna var meningen att man ska träffa snöbollar med, som ni såg, men
Det är ganska lätt när man väl träffar. Här var några, jag byggde några iglos. Man kan bo i om man vill typ. Man kan typ hyra dem har jag tänkt. Här. Det är ingen som, det är bara jag som spelar, men jag låtsas som att det är folk som vill vara här en dag och sen hyr de det och sover över natten liksom. Nu flyger vi med vår elytra igen. Och där ser ni tornet. Mitt uppe bland molnen. En långt över molnen. Och där flyger vi ner igen. Och vi går. Flyger in i fotbollsarenan. Och nu slutar jag videon, så jag vill bara säga tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera, gilla och dela, så ses vi i nästa video. Hej då och ha det bra.